2013 sant eller falskt beräknar vi ändringskvoten för en linjär funktion för vi alltid samma resultat oavsett vilket intervall vi väljer. Beräknar vi ändringskvoten för en linjär. Det är sant. Hur kan jag säga det? Jag kanske kan ta fram en graf då. Okay, till exempel nu då, om jag tar med den här punkten. Det kanske inte är så lätt att se. Men jag tror det är inte så lätt att se. Ska vi titta på den här då. Så har jag punkterna här. Den här är... Oj, förlåt. Den här är... Jag ska bara skriva. Den här punkten är negativ 3 och 0. Så. Den här punkten är 1 och 3. Oj. Så man läser, om man tittar på förändring i x, har vi 1, 2, 3, 4. Så har vi 4 där. Och här är det 3. Så har vi 3 fjärdedelar egentligen. Men även om jag tar den här punkten. Jag kan ta en punkt där. Så, sen går jag tillbaka där då. Sen tar jag den här från den till den. Så får jag 1, 2, 3, 4, 5, 6 där. Och här är det 8. Så 6, 8 delar är också 3 fjärdedelar. Så det spelar ingen roll. Så en fråga där som vi har haft där 2013 är... Beräknar vi ändringskvoten för en linjär funktion får vi alltid samma resultat. Oavsett vilket intervall vi väljer. Ja, det får vi alltid samma intervall. Det kommer det man räknar där. Så.